Dansa nu då. Meta TV. Do you like it? Kolla nu, när jag säger oh. You love it. Yeah. Du missar ju armarna. Igen. Så får man inte stå. Ja, det var det storbrorsan som sa och så fick de begrafen och sånt möjligt. Va? Jag pushar dig. Hångla upp bruden här. Nej. Så var det? Det var hårigt. Oh, sa flickan. Det var lika skönt för dig som det var för henne. För mig blir det inte. Nej, men vad sa du för någonting? Allvarligt talat, vad sa du? Jag klarar inte det. Ja, innan dess. Att vi ska börja spela eller? Hon är knappt 9. Ja, men det är lugnt. Ja, det är lugnt. Då kör vi vår show. Vi stänger ett, så får ni göra om ni vill. Okay. Vad är det för show? Nej, jag menar det. Jag får göra med film också. Nej, det blir fel.